Hej och välkomna. Mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om de sämsta filmerna jag sett på bio under 2019. Så det är väl bara att sätta igång. Nummer 10. Terminator Dark Fate. Sjätte filmen i serien ignorerar de senaste 3 filmerna och gör många fräcka lösningar för att uppdatera idén. Men tyvärr är filmen alldeles för tråkig. Linda Hamilton är tillbaka som Sarah Connor, men det är Arnold som faktiskt räddar filmen när han väl dyker upp. My name is Sarah Connor. August 29, 1997. It was supposed to be Judgment Day. But I changed the future. Saved 3 billion lives. Enough of a resume for you? No. Nummer 9. Hunter Killer. En av Mikael Nyqvists sista filmer. En korkad actionfilm som utspelas på en ubåt där ett gäng amerikaner, ledda av skotten Gerard Butler, måste hindra ett krig från att inträffa mellan Ryssland och USA. Hur korkat den är så kan jag inte låta bli att tycka att det är rätt kul, om än långt ifrån bra. We've been ordered to cross waters that no American sub has ever crossed before. Submerge the ship. We are witnessing the most aggressive military buildup in Russian history. Nummer 8. Rambo Last Blood. 5:e filmen i en serie där jag endast gillar den första. Rambo har pensionerat sig och bor på en farm med en mexikansk kvinna och hennes barnbarn. När barnbarnet försvinner i Mexiko så beger sig Rambo för att rädda henne. Så långt gillar jag faktiskt filmen, men sen visar det sig att skurkarna är korkade och allting slutar i ett fånigt frosseri av våld. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. All these years I've kept my secrets. But the time has come to face my past. Nummer 7. Hustlers. Ganska snygg film om ett gäng strippor som börjar blåsa sina klienter. När väl den historien sätter igång är filmen rätt bra, men innan dess är det mest tråkigt med en massa lättklädda dansande kvinnor. Skådespelarna är bra, men till slut visar det sig att allt är rätt ytligt. Maybe go shopping every once in a while. These Wall Street guys. You want them drunk enough to get their credit card, but sober enough to sign a check. It's my husband! Yes. Diamonds on my neck. Yes, I like more than jets. I like more than sex. We didn't do anything wrong. I like more than checks. Is he dead? You know, Tony wouldn't let this happen. I'm gonna text him. Who gave her her phone back? Party at the tip top. Kiss the ring and kick the rock, sis. Jump it down, back it up. Boom, hey. Are you in? Nummer 6. Men in Black International. En kul idé att göra en spin-off med nya karaktärer, men tyvärr är filmen alldeles för platt. Skådisarna är helt okej, men det blir aldrig särskilt roligt. You're supposed to be there. Let's do this. It took me 20 years to find you. How many people can say that? You are the best kept secret in the universe. And I found you, which makes me perfect for this job. You really think a black suit is going to solve all your problems? No, but looks damn good on you. Nummer 5. Godzilla King of the Monsters. Jag älskar Godzilla och det enda jag begär är en film som tar tillvara på Godzillas namn på ett värdigt sätt. Första filmen i den nya amerikanska versionen var mest tråkig. Här är det mer av samma sak. Människan har ingenting att göra, men det spelar egentligen ingen roll eftersom det inte är där fokus ska ligga. Men fighterna mellan monsterna funkar inte heller. Till sist blir det bara tungt. Mothra. Rodan. Ghidorah. Oh my. They're moving like a pack. They're hunting. They all respond directly to an alpha. We stop this Ghidorah. We stop them all. Is there another creature that might stand a chance against him?
Nummer 4. Jumanji: The Next Level. Uppföljaren till 2017 års succé är mer av samma. Ett par nya skådisar i mindre roller, men för det mesta så är det i princip likadant. Skämtet den här gången är att Danny DeVito och Danny Glover spelar ett par äldre män som inte fattar vad som händer. Det är dock mest tråkigt, vi har sett allting tidigare. When we first got together, we were different people. Grandpa Eddie? Anthony? This is Martha and Bethany. This is Spencer's grandfather. Nice to meet you. Morning. Sorry to barge in on you. You're not barging, he's barging. Milo Walker. Did you guys see Spencer? I think he went back in. We gotta go get him. Are you out of your mind? We haven't even picked our guys yet. Oh, I hate this part. All right. Nummer 3. Holmes & Watson. När jag först såg den på bio så gillade jag den. Den var inte alls så dålig som kritiken sagt. När jag nu såg om den måste jag ändra min inställning. Den har fortfarande ett par roliga scener, men det mesta är bara fel. Allt från timing till ton. I love you. Watson. Oh! What a looker, right? She is stunning. Sherlock Holmes. His methods are ingenious. Right there. He's a master of disguise. What have you done with Sherlock? Why, Watson? I never left. Amazing. Nummer 2. At Eternity's Gate. Willem Dafoe är lysande som Van Gogh, men tyvärr kan inte rädda en film som för mig endast upplevde som tråkig. Det är stundtals fascinerande, men till sist orkar jag knappt med det. A born painter? Yes. How do you know? Because I can't do anything else, and believe me, I've tried. I think of myself as an exile. You're Vincent? Yes, sales brother. I'm Paul Gauguin. We have to start a revolution, do you understand? We have to create a new vision, a new way of painting. Nummer 1. It, Chapter 2. I andra och sista filmen så återser vi The Losers Club, men nu som vuxna. De återvänder till Derry för att förgöra Pennywise en gång för alla. Men tyvärr är filmen alldeles för lång. Den har en massa scener som inte fyller någon funktion och den förlitar sig alldeles för mycket på jump scares. Det blir helt enkelt aldrig spännande. To the losers. We made an oath. Swear? If it isn't dead, if it ever comes back, we'll come back to it. We didn't stop it. Pennywise. The clown. We can't let it happen again. Hello? Kid! Hello. Detta var alltså min lista över de sämsta filmerna jag sett på bio under 2019. Vad tycker ni? Håller ni med? Någon film som inte är med som förtjänar det, eller någon som inte förtjänar att vara med på listan? Kommentera gärna. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om du inte tyckte om den så kan du lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?